Vänsterns övertro på kunskap har lett till att vi har glömt bort att det faktiskt finns alternativ till kunskap. Och nu pratar jag inte om kunskap om naturen utan om kunskap om människa. Människan och samhället. Och vad är då det alternativet? Jo, här kommer det! Visheten, visdomen. Då är det fredag igen, fredagkväll och det är då vi lägger ut det här programmet Lite mer höger, programmet där vi ifrågasätter vänsterns kunskapsmyter. Den politiska vänstern den tjatar om kunskap och forskning, mer kunskap, mer forskning och ändå får de så fel så ofta. Och här försöker vi då presentera annan alternativ kunskap kunskap som ger högern rätt. Men vi försöker också ge lite bakgrund och perspektiv till det här med eh, kunskap och kunskapens värde. Och det är väl det vi ska göra lite idag för vi ska sätta det här med kunskap i ett större perspektiv. Eh, och förra veckan så pratade jag om det här att liberalismen och marxismen de har det gemensamt att de är teoretiska eh, ideologier. De präglas av sin övertro på teori. Liberalismen har sina teoretiker, marxismen har sina. Medan konservativa däremot tror mer på intuition, på vana. De förlitar sig på traditioner och sunt förnuft. Och idag ska vi spinna vidare lite grann på det temat genom att påminna om den skillnad som finns och som diskuteras allt för sällan i Sverige idag. Det börjar komma nu eh, faktiskt. Eh, men men vi ska, det, det är en viktig skillnad och vi ska ta upp den här idag. Nämligen den skillnad som finns mellan å ena sidan kunskap, vetenskap och å den andra sidan det man då förr kallade för visdom. Eh, vi kan också säga vishet. Och ibland är det väl så att ordet visdom kan beteckna en speciell erfarenhet som man har gjort inom ett visst område. En viss visdom och att vishet betecknar själva fenomenet vishet i allmänhet. Men betydelserna verkar gå ihop här och jag använder båda två faktiskt. Wisdom på engelska, sagesse på franska. Och Det finns idag ett växande intresse för visdom. Jag har lite bilder här som ska ge lite inspiration. Det här är väl Sokrates, misstänker i alla fall. Den grekiske filosofen som valde att ta liv, eh, frivilligt gå i döden, ta livet av av sig är lite hårt att säga, han dömdes ju till döden. Eh, och han har ju varit sedan dess 300-talet före Kristus, då en slags sinnebild för den vise mannen. Och det finns då idag återigen ett växande intresse för vishet, visdom och det har kommit med det nya och blomstrande, blomstrande intresse som finns för konservatism och för äldre värden men också, och här är nyckeln, för personlig utveckling och för praktisk levnadsvisdom. Och då ska vi se vad Immanuel Kant sa här på 1700-talet alltså, den tyske filosofen på tyska då antagligen, men vi har det på engelska här. Science is organized knowledge. Wisdom is organized life. Så mer, här ska vi tänka oss att det är mer en praktisk levnadskunskap hur man ska leva, hur man ska organisera sitt liv för att leva på ett bra sätt. Och jag sa då att intresset för visdom och vishet har kommit tillbaka med intresset för konservatism, äldre värden, personlig utveckling men också faktiskt för manlighet och manliga dygder dygder är ett intressant ämne. Det är också på väg tillbaka. Idén om dygder. Men också måste vi säga här med det intresse som idag finns för österländsk filosofi. Yoga, meditation och sådana saker och buddhism. Och det är då ett slags österländsk visdom. Och allt det här finns ju på internet idag. Och det är många då som håller på med personlig utveckling. Man har ett intresse för den här nya konservatismen. Man kanske är nationalist. Man är antifeminist ofta. Man är en ung man. Och då så intresserar man sig också till exempel för stoicism. Som är då en praktisk filosofi från den grekisk-romerska antiken. För österländsk visdom, buddhism. Man kanske läser Marcus Aurelius, den romerske kejsaren. Som skrev på grekiska, skrev han den boken, Självbetraktelser som är en slags stoisk ett traktat kan man väl säga i, i stoisk levnadsvisdom. Då. Och allt det här finns idag och är man kristen och läs, tycker om att läsa bibeln så kan man läsa ordspråksboken. The Book of Wisdom tror jag att den kallas ibland på engelska faktiskt och ordspråk det är någonting som ofta uttrycker ett slags visdom. Och vad är då skillnaden mellan kunskap och vishet? Ja, i grund och botten så är det inte alltid så självklart att göra skillnad. Men låt oss säga att det, att det handlar om två attityder. I kunskap så ska det i princip handla om vetskap om ett sakförhållande. Antingen vet man eller också vet man inte. Jag anser att jag vet att jag just nu sitter och spelar in en video i studion på Riks. Så får vi hoppas att det är sant också. Alltså man föreställer sig att någonting föreligger på ett visst sätt och man kanske vet, man vet då att det föreligger så. Och sen så finns det kriterier för vad det är att veta. Vi går inte in på dem. Alltså det handlar om en attityd. Man föreställer sig att något, som, att något är sant och det är också i princip sant. För annars så är det ju inte kunskap, då är det ju falsk kunskap. Visdomen, det är någonting annat. Den inbegriper ofta idén att vi egentligen inte alls vet så mycket. Men att vi av någon anledning ändå har lyckats lära oss någonting av livet. Vi har lärt oss någonting som vi har nytta av i det praktiska livet och som vi kan känna oss tillfredsställda med. Vi har nått fram till en insikt. En visdom är ofta en insikt. Och den kan alltså inbegripa att jag inte vet någonting. Det är också en slags visdom. Herregud, jag vet ingenting. Det är där som filosofin brukar starta. liksom. Men då vet jag i alla fall att jag inte vet någonting. Och accepterar att jag inte vet. Och det kan också vara en insikt som jag på något sätt kan dra nytta av. Och som hjälper mig att försonas med tillvaron. Okay? Kunskap finns inte om vi tänker oss att man upplever det. Och så utifrån det så kanske man på något sätt kan, kan eh, tycka att det är lättare att, att leva. Liksom. Man, man får någon slags eh, vägledning i livet. Och vi föreställer oss ju ofta att visdom det är någonting som vi får med åren. Det är någonting som man får av sin livserfarenhet. Vi föreställer oss också att visheten hänger ihop med omdömet, omdömesförmågan, vi återkommer till det. Man förstår att rätt värdera och utvärdera saker och ting som händer omkring oss. E, och, e, och så, Allt det här har ju naturligtvis också med den personliga erfarenheten att göra. Och då ingår det också att man kan lära av andra. Jag kan läsa vad andra visa människor har skrivit och så kan jag ta till mig det. Men jag måste på något sätt ofta kunna relatera till mitt eget liv. Och jag måste själv ofta nå fram till en insikt. För att det ska bli en vishet, en visdom som verkligen sätter sig i, i mitt sinne. Och i våra äldre förmoderna för moderna samhällen där var ofta visheten ett ideal. Och det finns i alla kulturer, det kanske finns olika namn för det. Att vara vis det var att vara eftertänksam, lugn och balanserad. Klok men också beundransvärd på något sätt. Man frågade, man gick till de vise för att få råd. Och en bra ledare, en kung, en politiker eller någonting annat skulle gärna vara en balanserad, klarsynt och vis politiker. Eller åtminstone en kung eller ledare som hade förstånd att ta råd av de visa. Och det idealet skulle jag säga att den moderna politiska vänstern i allmänhet, modernismen, liberalismen, marxismen, den har med hjälp av sin upptagenhet av teorier och verifierad kunskap och forskning. Det idealet har den här vänstern nästan fullständigt om intet gjort. och Det är därför vi så sällan idag talar om vishet, visdom och omdöme. Ja Det här är någonting som jag själv tycker är ganska intressant. Alltså hur vi i det moderna samhället nu med vår upptagenhet av kunskap, kontroll också, allting ska ju kontrolleras. Verifiering, utvärdering, instrumentalisering. Alltså hur vi har tappat bort en dimension, en hel dimension av det mänskliga livet som har med vishet, klokhet, omdöme att göra, men därmed också, som också har då med tillit och förtroende till, till, till just klokhet och omdöme att göra. Vi litar inte längre på att en universitetslärare kan sitt jobb, är den som vet bäst, är den som med hjälp av sin bildning och sin klokhet vet bäst i klassrummet. Utan studenterna, de ska få utvärdera lärarens arbete. Så att läraren kan lära av studenterna. Förstår ni vad jag menar? Det brister i tillit till omdömet, kunskapen, erfarenheten. Och det här kan ibland kanske vara bra. Men jag tycker också att vissa saker kanske har gått förlorade faktiskt. Och ett sätt då att försöka påminna om viktiga värden som har funnits i mänskligheten så länge vi har haft mänskliga samhällen och som till viss del faktiskt har gått förlorade i vårt moderna samhälle. Ett sätt att försöka påminna om de värdena det är att påminna om de ord som uttrycker dem. Och då ska vi börja helt enkelt då med vis och det är inga märkvärdigheter det här alltså. Ordet vis då, det är ett adjektiv. Vis som sen då har gett vishet, visdom. Att vara vis. Då står det i Svenska Akademins ordbok. Vis är den då som har eller uppvisar i stor livserfarenhet grundade djupa insikter om tillvaron eller människans till, villkor och dylikt. Samt genom studier eller forskning förvärvade mer eller mindre omfattande kunskaper. Så först var det insikter, sen var det kunskaper. Det är inte riktigt samma sak faktiskt. Eh, ofta, just det, man alltså, det blir så märklig svenska här i ordböcker. Man uppvisar då insikter eller kunskaper ofta då i förening med inneboende egenskaper såsom förstånd, förnuft, gott omdöme. Så att en hel rad med ord här som är ganska intressanta. Vis, alltså insikt, sen kunskap. Det är inte riktigt samma sak och man ska uppvisa omdöme och det handlar om insikter om människans villkor, alltså livsvillkor. Eh, Vi går vidare till nästa ord här som också är intressant, nämligen ordet förstånd. Eh, och det är ju då inte så konstigt. Eh, förmåga att förstå står det här. Omdömes och slutledningsförmåga. Tankeförmåga. Fattningsförmåga, det är ett bra ord. Att fatta någonting. Greppa säger vi också. Det är samma metafor egentligen. Man tar tag i någonting. Man fattar tag i det, man greppar tag i det. Och man kan också då greppa tag i en insikt. Vett och förnuft. Och sen så lite exempel där i, i kursiv stil. Man har ett gott, klart, klent, dåligt förstånd. Man kan bruka sitt förstånd och så vidare. Och det här med förstånd hänger ihop då med vishet naturligtvis. Det, det är en självklarhet. Och vi tar en till här, ska vi se vad vi får med där. Och då är det omdöme. För det är också det det handlar om, en vis människa har förvärvat förstånd men har i, i praktiken och i princip också förvärvat ett omdöme i betydelsen omdömesförmåga. Och då är omdöme så här, det kanske inte säger så mycket men ändå, här, jag tycker att det är värt att Påminn om de här gamla fina svenska orden. Omdöme det är då förmågan att riktigt eller klokt bedöma saker och ting. förmåga. urskiljning. Även pregnant, god Och Man kan då ha ett gott omdöme, man kan ha ett dåligt omdöme. Moget omdöme, säkert omdöme, fint omdöme sunt omdöme och man kan till sist där också sakna allt omdöme. Eh, så lite ordkunskap eh, där eh, och jag tycker att Svenska Akademins ordbok är bra här alltså. Den finns ju på internet. Det är bara att söka vilket ord som helst, omdöme, lägg till S-A-O-B Svenska Akademins ordbok, så får ni upp den artikeln då. Och där kan vi återerövra en svenska som till viss del har gått förlorad. Bland annat den svenskan som handlar om vikten av omdöme, omdömesförmåga, förnuft, förstånd, sunt förnuft och så vidare. Och allt det här handlar ju då om det som man sedan antiken och ännu längre tillbaka har kallat för vishet, visdom. Och eh, vi ser ju här att vishet och klokskap, det finns ju då flera ord här, beskrivs ofta som en förmåga att eh, kunna bedöma saker och ting. Det vill säga värdera, uppskatta. Dels sanningshalt, jag bedömer att det är sant, självklart. Jag vet inte. Vem vet, men jag bedömer att. Men vi bedömer också, vi värderar, uppskattar också värde av saker och ting. Vad har det för betydelse? Hur viktigt är det? Och vi måste också kunna bedöma och uppskatta konsekvenser. Och det här är ju jättekomplext. Det här är ju en helhetsbild av tillvaron. Och som jag sa förra gången så är det ofta så att det vi kallar intuition och som ofta också vi, kan, vi också kan kalla sunt förnuft. Det är någonting som, som ibland, om det fungerar, kan ta med den här helhetsbilden. Medan de här specifika teorierna som vänsterns samhällsforskare ägnar sig åt, segregering, rasifiering, dominans, könsroller och så vidare, de har ofta väldigt specifika och begränsade perspektiv. Och som vi har sagt flera gånger och det var någon som skrev det också i en, i en insändare någonstans nyligen. En professor. Att det hela det svenska forskarsamhället inom samhälls och humanvetenskap missade konsekvenserna av invandringen. Och det som vi nu har pratat om här alltså. Vishet, omdöme, förstånd. Det är inte vetenskaplig kunskap. Det är inte samma sak. Det här handlar inte om att ha den här övertron på att det bara är den verifierade kunskapen som har någon betydelse. För vi har ju sett i vårt moderna Sverige att man kan vara forskare men ändå vara omdömeslös. Och det har visat sig tidigare under historien också. Den som tror idag att gängkriminaliteten ska kunna lösas med hjälp av mer forskning om segregation eller rasifiering är omdömeslös. Det är i alla fall mitt omdöme. <går> den saknar förstånd, vishet, omdömesförmåga och den har låtit sig berusas och förblindas av vad då den personen, han eller hon, tror är verklig och effektiv kunskap. Och det kanske är ett slags vetenskaplig kunskap i någon bemärkelse. Men vad tjänar den kunskapen till? Ibland är det bättre med vishet. Bra, vi ska ta en liten annan aspekt av det här också. Det här är egentligen ett jättestort område. Jag är fascinerad av detta faktum att intresset för vishet, visdom, levnadsvisdom, praktisk levnadsvisdom kommer tillbaka nu på bred front. Och varför gör det det? Ja, dels för att det är någonting som vi alltid behöver och nu har det varit borta ett tag och då är det naturligt att det kommer tillbaka. Men vi kan också säga att vi just nu lever i vad man skulle kunna kalla en förvirrad värld, en förvirrad tid när gamla ideal och dygder nästan helt har försvunnit. Och det var likadant i den grekiska världen när de stora praktiska filosofierna, filosofiskolorna uppstod. Epikurismen, stoicismen. Det sker ju mot slutet av den grekiska eran. När romarna, Alexander den store har tagit över, sen kommer romarna, ingen har en aning om vad som ska hända, hur, hur framtiden kommer att bli. Då börjar man fundera över hur ska jag orka hantera det här? Hur ska jag kunna ta mig igenom det här? Och då uppstår de här mer praktiska filosofiska skolorna. Och det är kanske samma sak som vi ser idag. Eh, ingen av oss kan idag veta hur Europa, Västerlandet kommer att se ut om 50 år. Då behöver vi personlig styrka. Vi behöver bringa ordning i kaos som vår egen filosof Jordan Peterson säger. Och han hänvisar ju en hel del till psykologisk forskning, akademisk forskning i sitt arbete. Men det är ju ändå helt uppenbart att Jordan Peterson sysslar, alltså att han förmedlar vishet och inte kunskap. Och Det är ju en av anledningarna till att så många andra akademiker föraktar honom och tycker att det han gör bara är nonsens. Eh, att läsa Jordan Peterson, att, att lyssna på hans eh, videos och på hans tal det är ju att försöka tillägna sig en livshållning. Eh, det handlar ju om att hitta en livsstrategi som fungerar och som gör livet uthärdligt. Och i äldre tider då när det ofta inte fanns så mycket kunskap om psykologi, sociologi, kriminologi, statsvetenskap som det faktiskt finns idag. Och det fanns då heller ingen tro på kunskap. Då var det just visheten, alltså då var just visheten den mer erfarenhetsgrundade livshållningen, ett mycket starkare ideal. Det var det man eftersträvade. För visst är det så att vi alla kan ha nytta av kunskaper i psykologi, sociologi, samhällsvetenskap. Absolut. Men för att orka leva som människor och för att kunna leva skulle en del, kanske vishetslärare, säga i enlighet med vår mänskliga natur, ja då behöver vi vishet, praktisk visdom, insikt, förnuft och omdömesförmåga. Och vad visheten och sökandet efter vishet också ger är faktiskt själslig styrka. Och där är det framförallt stoicismen som har liksom varit den ledande filosofiska skolan. Här. För där handlar det verkligen om att skapa själslig styrka. Idag, 2023, är allting tillgängligt överallt. Vi har mat i överflöd i princip. Alla kanske inte har det, men i princip. Socker, njutningsmedel, alkohol, tobak, narkotika. På internet kan vi spela poker, vi kan titta på pornografi, vi kan söka stimuli på sociala medier, vi kan lägga ut bilder på oss själva och vi kan söka liksom på tidningar. Allting finns på en gång. Och då behöver vi själva stärka vår förmåga att säga nej. Att sätta gränser. Och då behöver vi karaktär. Och den klassiska synen på vishet, och då tänker man framförallt på stoicismen, det är att den också ger karaktärsstyrka. Inte bara insikt, utan också karaktärsstyrka. Den höjer oss över det juriska det enkla, de enkla, omedelbara nöjerna. Och det här är ju någonting som vi helt uppenbarligen behöver idag. Och det är därför som det också finns så mycket självhjälpsgurus på nätet. Self-development, self-help. Och Jordan Peterson är ju en akademisk självhjälpsförfattare kan man säga. Han har ju skrivit självhjälpsböcker. Vilket föraktas av vänstern. Intressant nog. Märkligt att vänstern föraktar den här självhjälpsrörelsen. Som om den känner sig hotad av det. Jag vet inte. Eller också är det att den tror att vi intresserar oss bara för kunskap och vetenskap. Men naturligtvis är det så att vi alla som individer behöver hjälp. Vi behöver kunna hjälpa oss själva. Vi behöver ta makt och kontroll över våra egna liv och det gör vi med hjälp av att vi stärker vår viljestyrka, vår omdömesförmåga, vårt förstånd. Och Vi behöver egentligen inte så mycket teorier om människan och samhället utan vi behöver en tro på att vi genom vår viljestyrka och vår tankekraft kan göra livet till någonting mer än det här förslavade åtnjutandet av passiviserande nöjen som många har hamnat i framför datorer och mobiltelefoner. Och det här är ett evigt problem. Det är inte så att vår samtid har upptäckt det här problemet men det har blivit ännu större med den här omedelbarheten som finns idag av möjligheter att eh, nå tillfredsställelse. Och Det här är kanske lite av ett sidospår när man talar om vishet men det är ett viktigt spår. Människor törstar idag efter vishet också för att de törstar efter själstyrka. Efter en känsla av egen kraft. Och det är exakt den visheten, den själstyrkan som Jordan Peterson förmedlar men som också filosofer från antiken förmedlar och naturligtvis kristendomen till stor del. Den ska vi inte glömma bort här. Den är jätteviktig i sammanhanget. Men det stora och viktiga för oss här nu i det här programmet, idag i alla fall, det är alltså att det finns här alternativ till vänsterns påstådda vetenskapliga kunskap som ska hjälpa oss fram mot det där lyckliga, mångkulturella, jämställda, jämlika, klimatneutrala, perfekta samhället. Eh, och alternativ till vänsterns kunskap det kan vara annan kunskap och det är viktigt. I vissa program här så har jag lyft fram det. Idag är det framförallt kanske evolution, evolutionspsykologi som många vänder sig till. Eh, eh, men det kan också vara vishet, visdom, omdöme, omdömesförmåga och därmed också tankekraft, viljestyrka och etisk livshållning. Och som jag sa tidigare då, det är viktigt här, människor kan äga kunskap eller påstådd kunskap eller specialiserad kunskap. Det är inte alltid så självklart att göra skillnad. Man kan ju också ha kunskap om någonting som i grund och botten är felaktigt. Det är komplicerat. Man kan ha kunskap och ändå vara omdömeslös. Ändå sakna vishet. Den som är okunnig kan vara visare än den som är kunnig. Man kan alltså vara kunnig och ovis och där kan man också tänka sig att ju mer kunnig man är, kunnigare man är, desto farligare blir oförståndet, ovissheten. Speciellt om man är övertygad om att man vet, fast man inte gör det. Eh, alltså att man äger kunskap om någonting som faktiskt är felaktigt. Eh, och jag anser att vårt vänsterpräglade jag skulle också säga ganska konformistiska och ibland också dessutom ganska räddhågsna akademiska etablissemang, det vill säga så forskarna och lärarna på universiteten och i förlängningen alla de som har läst på universiteten och tar med sig den här kunskapen ut på myndigheter och är ut i journalistiken. De har varit länge i Sverige ytterst omdömeslösa. De har ställt upp på och de har drivit på den samhällsutveckling som har gjort Sverige till ett farligare land. Där många nu har svårt att känna någon verklig framtidstro. Och om det ska vara resultatet av vänsterns kunskap då kan jag tycka att det är en kunskap som vi till stor del kan klara oss utan. Och de som tror på den kunskapen fortsätter att göra det fortsätter också då att visa prov på dålig omdömesförmåga. De kan inte, inte sätta sin kunskap i ett större sammanhang. De kan inte utvärdera dess reella värde. De saknar vishet, visdom, förnuft och förstånd. Och jag vet inte om Sokrates var så förnuftig och förståndig men han har i alla fall fått fungera som en slags sinnebild för det västerländska förnuftet och förståndet och visheten. Och det kanske är så att idag 2020-talet i Sverige och i västerlandet i allmänhet så behöver vi mer av vishet, förnuft, omdömesförmåga och mindre av påstådd, i realiteten vänsterpräglad kunskap. Och med ett nytt intresse då för konservatism och traditionella värden och allt som fanns förr, före moderniteten, det intresset är ju uppenbart på nätet framförallt, så har vi också fått ett nytt intresse för visdom, praktisk levnadsvisdom, men därmed också för viljestyrka och etisk livshållning. Och där är ju Jordan Peterson, han går ju först där. Alltså. Han är i alla fall den som är mest uppmärksammad. Han är ju en profet. Liksom. Jag säger inte att han har rätt i allting, men han tror ju på etik. Ja, vi ska väl runda av här. Kom ihåg alltså, det var det som var det, huvudpoängen här. Kunskap och forskning har alternativ. Och ett av de alternativen är vishet, visdom omdömesförmåga, förnuft. Och det är bland annat detta som den nya högen idag faktiskt står för, skulle jag våga säga. Tack för idag och ha det så bra så ses vi nästa fredag. Ha det bra, tack så mycket. Hej.